Bra försök Johanna. Ta ner den Johanna, fall in bakom. Visa dig Mina. Bra snack. Bra Tuva. Ta det lugnt. Vänt, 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 vänt. Bra, gå emellan Greta. Bra försök. Börja om här. Bra Mina. Ta fram den Vendela. Hjälp henne Tuva, stanna inte. Bra Tuva. Det är synd. Kan ta emot den där Vendela. Se till att ni följer med upp i anfallen i backarna. Bra Vendela. Tillbaks med hela mittfält. Tuva. Akta dig. Bra, gå Tuva, gå Tuva, gå Tuva. Bra, ta fram den, ta fram den. Bra. Greta finns. Greta finns. Skott, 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 skott. Kommer så långt du. Tuva, försök komma in i hörna. Försök komma in, fortsätt ut i mitten. Inte söka ut på kanten. Du har ju bra vinkel där. Oj. Får man göra så? Får man göra så? Det får man väl fan inte göra. Två händer i ryggen. Fick ingen höra. Jag ser några lokala regler att man får det. Ja. Vendela, ta slapp, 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 slapp. Ta, lägg ner. Bra, ta fram den, det är ingen som går på. Fart, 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 förbi. Vendela, spelbar. Ja. Bra, kom på vägen till. Slalla inte med passningarna. Bra sprungen Sofia. Bra. Du orkar en gång till, du orkar, du orkar. Bra, vänd, vänd. Bra, Vendela. Det är bra. Ta det lugnt. Målvakt. Nej, det är ju sen. Det är bra Tuva. All. Målvakt direkt där när du ser ett skott på gång. Du kan inte stå och titta bara. Gå förbi henne bara, Tuva. Fart hela vägen, skjuter vi! Oj, oj, oj. Bra, Vendela! Det är bra. Tuva, ta skott där! Varför går du ut för ditåt? Gå in mot mitten och skjut. Du har jätteläge där från straffrånslinjen. Har du bollen där vid straffrånslinjen, då vill jag att du skjuter. Tusen. Nu, kliv, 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 kliv. Vendela finns, Vendela finns. Bra, smart. Jag vet inte. Jag satt den nu, Tuva! Det är bra! Bra, Tuva! Bra, Tuva! Mina, kom en stund. Tuva, kom. Bra, Tuva. Bra kämpat, tjej. Ja, ungefär så. Det var exakt samma läge. Det funkar ju till det. Målvakt, Leas. Bra, Lea! Stark!
Lea, följ med upp lite så att du ligger i rygg där ifall det kommer långt. Funkat en enda gång. Rulla Lea. Bobbling. Det är bobbling. Bobbling. Bra. Fart, fart, fart. Spel bara. Ryggen Tuva! Fötterna då! Gretchen. Thank you.
snyggt. Uff. Ja, satan. Du är mitt Greta. Kan du gå in och svänga backen? Är du redan det? Om värmen går ner eller? Bra Nelly! Fortsätt! Mina du... Skansa. Michelle, kom. De har bollen. Du kan inte sitta då. Du går på en och så faller den tillbaka. Eller hur? Bra, Isla! Jobba där! Perug, sätt lite mer fart, Louise. Stå inte still. Eish. Mina, kom och byt! Kom i långa tjejer, det är bra. Bra Mina. Bra Mina. Mina, tänk på Johanna. Om hon blev som en ytter, tog, sprang och hämtade bollen längs liksom, på andra långt. Då blev ju hon som en ytter på sin sida. Då kan inte du springa efter henne där, eller? Ja! Där ska backen kanske komma. Men går hon ut som en ytter, då får ju du liksom bli två och du springer in i mitten där och blir, man byter positioner. Annars, du sprang liksom bara bakom henne där för att du var ytter, så tänk på det. Ja. Bra, ta fart hela vägen, full fart på bort till du vända, du vill ha den. Nej, jag ska slå. Ja, och det andra Alex, det är, ja men du ligger fast. Kom, tack. Oj, det är lagt ut med lag. Ja. Följ med upp nu, Lois! Bra, Greta! Bra, Greta. Ska man vara? Kör långt. Bra. Kom in i mitten. Ta in den i mitten. Bra. Nu ska du vara snett på bakåt. Direkt blåser, då går vi in och så låter vi bollar rulla runt. Försökte klacka. Uff. Då ska ni ställa Vänster back. Snabbt då, Greta Milan. Det är bara ta fart. Bort till vänster, gå! Hårdare! Bra jobb, Greta! Jättebra, Ella! Lägg ner och kör, Lea! Hittar vi någon? Bra! Ja, det är slut, tjur. Kom igen!
Nu då. Uff, vad fint. Ja. Ibland är det okej. Vet du vem det är? I ordning var det där. Är det slut? Ja, men inte. Inte riktigt så slut. Nej, det är till och med slut. Bye.